Inte utan dig, Gud. Inte utan dig, Gud. Inte utan dig. Inte utan dig. Inte ett steg, Gud. Inte ett steg, Gud. Utan din ande. Inte ett steg. Kom, helige ande. Kom, helige ande. Inte ett steg utan dig. Inte ett steg utan dig. Inte utan dig, Gud. Inte utan dig, Gud. Inte utan dig. Inte utan dig. Inte ett steg, Gud. Inte ett steg, Gud. Utan din ande. Inte ett steg. Kom, helige ande. Kom, helige ande. Inte ett steg utan dig. Inte ett steg utan dig. Inte utan dig, Gud. Inte utan dig, Gud. Inte utan dig. Inte utan dig. Inte ett steg, Gud.